Thank you. Ladies and gentlemen, heads of state, I can't tell you how proud I am to welcome you all to Stockholm and Sweden. Men jag hade sett dig. Han har bott hos dig precis hela tiden. Jag tänkte det kanske kunde vara kul för oss att övningsköra ihop eller någonting, jag vet inte. Det var allt. Är du kvar? Rapport. Vi har 81.00 i bil 2 mot 74. Det ser fruktansvärt stort ut och jag kan bara... vi har fått kontakt nu med vår reporter Vicky Strömblad. Vicky, var befinner du dig? Jag står nu och ser ut över Sergels torg. Är det trotsar all beskrivning? Alla fönster är krossade och det ligger stora betongblock spridda överallt. Och... ja, det är fruktansvärda scener. Jag ser hundratals människor som träffats av glasflippor. I förgrund ser vi Riddarholmen som verkar oskadd, men hela centrala Stockholm är skymt av röken.